Hoppas att ni ser min vackra whiteboard. Ja, jag kallar det här för Meta och Milton. Och vad menar jag med det? Jo, vi ska snacka kommunikation. Och för att riktigt precisera det här så ska vi prata lite grann om ord och ordens betydelse. Nu kan en del säga att ja, men ordens betydelse är inte så stor i kommunikation. Därför att oftast så är det kroppsspråket och tonläget som är viktigare. Ja, jo, fine. Men vi ska ändå prata om ordens betydelse. Hur många gånger så kommunicerar vi med skrift? Eller vi bara hör? Och vad är det jag vill prata om då? Jo, jag pratar om Meta och Milton. För båda de här sätterna, det är två olika typer av hur du kan förmedla ett budskap. Metamodellen. Och metamodellen. Och vad innebär de då? Jo, metamodellen innebär ett klart och tydligt budskap. Ja, med få möjligheter till tolkning. Och så tittar vi på den andra modellen som heter Milton. Då har det nästan det motsatta. Det vill säga att du lägger upp ett budskap som kan tolkas på olika sätt. Är det några som är duktiga på det här med Milton? Det är då att det är de som håller på med politiken och det är de som håller på med media. De är väldigt duktiga på det här med budskap som kan tolkas på olika sätt. Ta ett exempel. Ja, vad skulle jag säga? Vi pratade lite grann runt det där att när budgeten kom till exempel nu då, för att ni släppte det, vad heter hon? Andersson kom med den nya budgeten. Och så fanns det en rubrik som säger att ja, men vi ska satsa mer på de arbetssökande. Vi ska satsa mer på de arbetslösa, eller vad vi kallar dem. Vi ska se till att lägga mer resurser så de ska få det bättre. Ja, det låter jättebra. Men vad innebär det? Vad innebär det att satsa mer på de arbetssökande eller arbetslediga eller vad vi kallar det? Och det kan ju tolka olika beroende på vad du har för situation och vad du har för bakgrund. Så tolkar det här olika. Det finns vissa som tycker att vi ska inte alls satsa mer pengar på dem. De har tillräckligt mycket. Vad innebär det? Det är samma sak om man ska säga att vi ska lägga pengar för att vi ska se att föräldrar ska få det bättre. Samma sak. Du kan tolka det olika. För om vi tar det då till exempel, om vi skulle ta det så ja, vi ska satsa mer och förbättra situationen för de arbetssökande. Ja, innebär det att vi ska öka ersättningen på aktivitetsstödet? Det är bättre för arbetssökande. Inte för alla, då, för några har utvecklingsersättning, men vissa har det. Vissa har avkastning. Eller är det avkastning som ska höjas? Ja, men det hjälper ju inte mig som går på aktivitetsstöd. Nej. Eller är det till och med så här att vi ska satsa mer på att arbetslösa ska få bättre förutsättningar? Det vill säga vi satsar på fler coacher. Det kan jag också göra. Kan tolkas på olika sätt. Hade det däremot varit meta som man sagt att ja, men vi ska nu satsa på att lägga mer fokus på de arbetssökande genom att öka aktivitetsstödet, ersättning. Då är det väldigt klart och tydligt och det blir inga diskussioner.
Där har vi alltså skillnaden på torkar kanske. Någon som låter. Eller? Det är tyst. Ja. Eller? Och det här är någonting som används ofta, om jag får uttrycka. Jag tycker används ofta. Många gånger används de här, och alla de som använder Milton, de använder det utifrån att de vill vinkla det här till en viss målgrupp eller till en viss grupp av människor. Utifrån typ bakgrund och grejer, va? Alltså vill liksom nå fram till något, till exempel om vi tar rent politiskt, du vill ha fler som röstar på mig, ja, men då pratar man att du vill satsa mer på de som är arbetssökande, för du vill att de som då är i arbetslöshet, va, de ska då söka eller rösta på dem naturligtvis. Så att då, en annan sak som används väldigt ofta i det här, det är också media använder det här naturligtvis. Men även om ni tänker efter, om vi kopplar till, så används det här också, eller det blir använt ofta även för er och den ni träffar på. Jag ska ta ett exempel. Om ni söker ett jobb, eller söker ett jobb, ni ser en annons. Vi säger så, ni ser en annons. Och så står det där då står det här att i den här annonsen ska du ha goda kunskaper i Office-paketet. Okej. Vad innebär goda kunskaper? Vad är goda kunskaper för er? Vad är goda kunskaper för företaget? Vad innebär det för dem? Goda kunskaper. Kan klicka om. Ja. Är det? Jag ska skriva i chatten om du gillar. Han var tyst någon sekund om jag skulle skriva. Och vi har en person, men vi ser honom inte. Ja. Så att det är ju. Det här är en typisk sån här budskap som kan tolkas olika. Det betyder goda kunskaper, att du är jättebra och kan liksom allt möjligt. Eller betyder att du vet hur du kan skriva i Word. Office-paketet innebär att du ska ha goda kunskaper i hela Office-paketet, så du ska kunna både Word, Excel, PowerPoint, Publisher, Access, ja, you name it. Eller innebär det att, ja, men det räcker för mig att jag kan Word och Excel. Lite luddigt, va? Eller hur? Jag tar en annan sak. Om vi tittar på det här med hur man kan tolka saker. Du ska ha stress-story. Oj, det är vackert skrivet, men ni får dela med det. Vad innebär stressstory? Men jag tror inte stress som kan ha här jämfört med. Det finns många exempel på det här, just sådana här saker som kan tolkas olika. Och många gånger så tar vi förhastade slutsatser eller lägger in vår egen värdering i hur vi tolkar de här orden. Och så gör vi, eller låter bli att göra saker och ting. Vi låter bli att söka jobbet till exempel, och därför att jag också får det goda kunskaper. Jag har inte goda kunskaper. Nej. Okej. Hur vet du det? Det är naturligtvis var enklare om de hade skrivit att okej, för att ha det här jobbet så ska du veta och kunna de flesta funktionerna, eller de vanligaste funktionerna i Word och Excel. Lite mer meta, va? Man har fått det lite mer tydligt då. Det kan man alltid diskutera, okej, vad är de vanligaste funktionerna, men också så att vi kan skriva och göra formler i Excel. Men i alla fall. Så det liksom fattar ner lite grann. Om du ska ha
Om vi ska titta på de här bitarna, det här med goda kunskaper och stress. Det här är två exempel, det finns naturligtvis flera. Man har säkert varit med det. Så är det här också att, ja men hur ska du veta då? Jag gör det inte. Om inte du frågar. Vore inte det en bra idé? För att jag vet att många av mina kollegor, det gör även jag, att säga att ja, men ibland är det bra att ligga och ringa dit och kontakta dem och visa dig intresserad. Ja, vad ska jag säga? Ja, till dag, jag skriver om mediterande, man som skrev också. Jag kan skriva, hur ska jag tolka mediterande? Egentligen, mediterande kan man också tolka. Vi kan ju tolka och säga att ja, men det är bra om du har det, men det är inte nödvändigt. Men vissa kanske tycker att mediterande, det är mer som ett krav egentligen, men det ser bättre ut. När man skriver, borde man skriva krav. Ja, okay. Men i alla fall, om man säger ju det att ja, men du ska ringa och visa dig intresserad, du ska ringa och liksom ligga på arbetsgivaren liksom så här. Och så. Ja, jag vet inte vad jag ska säga. Ett bra tips kan du få mig direkt. Och det är det jag pratar om. Varför du inte ringa och fråga? Okej, jag ser här att jag har goda kunskaper i office-paketet. Ja, jag är lite fundersam. Alltså, vad innebär det för er? Vad är det ni söker egentligen specifikt? Jo, den som kommer hit ska kunna skriva i Word och kunna göra en presentation i PowerPoint. Okej, okay, ja vad bra, men då vet jag. Ja, men det. Tack för det. Då kan jag skicka in. Då vet jag. Tack så mycket. Det står här att det är stressfarligt här. Liksom så här. Ja, ja, det står så här. Ja, okej, okay, men jag tänkte säga, hur uttrycker sig de med stressfarligt? Vad kan du specificera? Vad är det som gör att det blir stress? Alltså, stressigt. Ja, men vi vet att vi har en deadline. Vi ska ha klart all dokumentation den sista varje månad. Och då kan det bli stressigt om man inte har hunnit gjort färdigt allting till dess. Okej. Okay. Ja, men är man ute i god tid då så kanske man hinner bli färdig. Ja, så är det. Ja, bra. Tack. Då har man fått reda på det. Ja, men jag kan ju ta det här jobbet. Även om jag säger mig själv att jag kan bli rätt stressad. Jag har möjlighet att påverka det. Så jag kan bli klar i tid. Och den har jag någonting. Istället för att spekulera och fundera. Nej, men jag kan inte. Nej, men jag är inte så. Nej, men jag vet inte. Du kan fråga. Det är bättre idé än att säga det själv. Jag kan ta en tredje och en till sån här också som är, jag tycker är roligt. Det här. Vi söker dig med relevant utbildning. Vad är relevant utbildning? Relevant erfarenhet. Ja, men vad är det? Ja, men det är relevant. Det är att du ska jobba i branschen. Ja, okej. Okay. Men är det verkligen så? Är det verkligen så? Kan man inte lära sig att bli liksom, ha många bollar i luften och vara stressdålig? Lär du inte det som småbarnförälder? Jag snackar med erfarenhet. Det är också en typ av utbildning i sig. Men är relevant erfarenhet om det är så? Det om något har man väl lärt sig vara stresstålig och hålla många bollar i luften och ha en bra planeringssinne. Alla som tittar på någon annan. Bortgör någonting. Där lär man sig. Beroende på vad det lägger in till egen värdering. Det är en sån paus här för initierande att skriva någonting i chatten. Ja, nej. För vi tolkar det olika.
Och oftast vad som blir, va? Och nu tar jag det här bara lite utifrån en erfarenhet också, för jag själv har varit i den situationen flera gånger, även var långtidsarbetslös. Det är väldigt lätt att när man känner sig lovligt och lite grann det här självförtroendet fått en lite stukning, för att man sitter hemma, du söker jobb, du kommer inte fram, att det är väldigt lätt att vi tolkar det mer negativt än vad vi behöver göra. Nej, men det kan ju inte jag, det kan jag, det vet jag. Jag vill bara. Men tjänar vi på det? Nej, oftast inte. Och jag skulle vilja att ni tar med er på att fundera på det här. Va? Det är liksom, hur tolkar jag saker? Hur tolkar jag texten, eller vad som skrivs eller vad som sägs eller vad det är? Va? Och kan jag tänka det på något annat sätt? Nu blir det här lika toppen till det jag brukar prata om annars. Men för att säga att återigen, nu ska vi gå tillbaka till det. Vi hamnar rätt i det vi pratar om i rutan som jag pratar om. Vi hamnar lätt i ett invånt tankesätt. Vi hamnar i att så här tänker vi, så här ser vi på saker och ting. Och så här tolkar jag saker och ting. Om vi har en tolkning av ett ord så brukar jag säga det här, men pröva att lyft blicken. Brukar säga det lite snyggt. Så om man ska titta så här, att hur kan man lyckas med det här? Ja, det var en sak. Men vi ska ta med det. Det är ett öga. I alla fall, om man skulle börja titta här uppifrån med en liten blick och tänka, vänta nu, varför tänker jag så här? Här inne. Jag kan ju faktiskt tolka ordet så där istället. Eller där. Alltså utanför den ram eller sfär som man själv sitter i. Men ja, det går ju faktiskt att göra det. Jag kan tolka det här. På, du kan säga det här, vi kan ju tänka på det. Även när ni är ute och går på stan eller vad det är, sig kvar. Om man tittar på, liksom på löpsedlar och sånt. Då har också någonting som ofta används av saker tittar på olika. Utifrån hur du själv har för förväntan bakgrund för dig. Och det är... Jag hörde på att säga det, vi hade någon löpsedel på Aftonbladet där de pratade om att de hade testat den bästa och billigaste köttfärsen. Okej. Vad är bästa köttfärsen? Billigaste, det går vi rätt på. Det är 6 kronor per kilo. Men bästa. Det är ganska intressant löpsedel. För det hade inte hänt någonting annat i världen eller i Sverige som var intressant. Det fanns inte att prata om, men det lägger in tryck, utan det var att man hade testat 20 sorter olika köttfärs. Det var en huvudbygg, det viktigaste som hände. Och det är också en sak, men vad är billigast bästa? Och det var också upplägget att man kan ju tolka som, okej, är det den bästa som också är den billigaste? Eller är det två listor, det är den bästa köttfärsen och så listan är den billigaste köttfärsen? Framkommer ju inte, men man kan ju tolka det som man vill. Kan jag även tolka som att den är bäst och billiga, vilket det sällan är. Frågan är, vad är bäst? Är det bäst betyder högst kötthalt eller är bäst betyder att den är ekologiskt framtagen och den är liksom där, allting? Eller är det bäst för att den är lite lägst i kötthalter eller är det för att det är mindre antibiotika eller vad det är? Vi kan tolka på olika. Det är väldigt populärt av media att använda av sådana. Någon vokabulär eller sådana ord för att då vill att det ska tolkas olika, alla ska tycka olika, känna det här ord och så köpa. Om vi tar nästa steg i det här.
Och det är mycket här. Det blir så med mig när de pratar. Det kommer igång, då pratar de igen på topperan. Pratar vi tredje. Vi kan ställa oss den här frågan då. Hur ofta använder vi, jag, ni, er av Meta kontra Milton? Hur ofta är ni tydliga kontra inte så tydliga? Får vi dra ett exempel? Yes. Gör du det? Ja, då så. Nu är vi redo att åka. Är det med dig då? Ja, kommer snart. Undrar hur många gånger det har blivit diskussioner i förhållanden eller i andra relationer eller så. Över en definitionsfråga över ett ord som snart. När det snart för mig betyder att okej, okay, det tar högst 5 minuter. Under 10 i alla fall. Medan för personen som sa snart är allt under en timme. Det kan bli vissa tolkningar där, men det tolkas olika och det kan bli vissa spänningar i den relationen. Vi använder ordet snart, inte jag kommer om 10 eller jag kommer om 20. Nej, snart. Okej, okay, ja. Ja, vad tyckte du om maten? Ja, okej. Okay. Att den var jättegod. Eller var den där? Eller var den egentligen var den ingen god alls? Utan jag säger okej okay, bara för att i min värld är okej. Okay, det är så där är inte alls bra. Men annars är den bra eller riktigt god eller suverän. Så. Tolkning. Jag har säkert fler ni kan komma på. Bara för det. Och det blir ju också en otydlighet. När vi använder oss av ord, när vi pratar eller tolkar och ting, och som faktiskt går att tolka. Återigen, jag vill bara kopplingen till det här jag menar här, att vi tittar lite grann på, ja men vänta nu, vad sa jag nu? Hur kan det här tolka? Sen går ju naturligtvis inte något för allt du säger, men ibland kan det vara nyttigt att göra det. Och det blir åter naturligtvis samma sak där också. Skriver ni i eran jobbsökning att ni är stresstålig, så ska ni kunna svara på den frågan också när ni sitter i intervjun sen. Så då får man, ja, okej, du skriver att du är stresstålig. Vi ska klara på vilket vis är du stresstålig. För att båda håll, va? Du säger att jag har goda kunskaper. Okej, hur god, vad menar du med goda kunskaper? Vad kan du? Jo, jag kan. Så det gäller att det som sägs, om det används Milton, det är att kunna förklara. Så säger det någonting som kan alltså tolkas olika, så är det ju viktigt att du ska kunna förklara vad du tänkte eller vad du menade. Ja, och det är alltså utifrån dig själv då. Visst. Och jag vill också vara noga på det här och säga att om jag ändå säger att ja, men snart för mig det är om 20 minuter. Om det är ju inte, snart är inte alls om 20 minuter. Jo, för mig, jag tolkar snart inom 20, det är 20 minuter. Du förklarar utifrån sig själv. Du kan inte säga att jag menar, om du och sen den andra parten eller parten tolkar det som under 10. Okej, okay, då har vi en diff där. Då vet vi det till nästa gång. Då är det bara bestämma. Antingen kan du då, den andra parten, förstå att nästa gång Stefan säger snart, då vet jag att det är uppe i 20 minuter. Eller jag kan, nästa gång jag pratar till, okej, jag kommer om 10. Då vet du att det är 10 minuter.
För om vi inte tar den här biten, om vi inte tar det här, och det här gäller också naturligtvis i relationer, lika väl som du ringer på en annons och frågar. Det är viktigt är att komma fram till ordets betydelse. Och jag menar på det här med ordets betydelse, det är det här utifrån hur du ser på ordet, så den som är mottagaren också får en klar bild av, all right, det är så där han menar. Så tolkar han ordet. Om inte vi får en insikt i hur vi ser på de olika ordens betydelse och hur vi tolkar det och vad vi lägger på värderingar i det här. Om inte vi får en insyn eller någonting sånt för en annan tänker, då kommer vi aldrig få en samsyn heller. Vi gör det här insyn och ge en samsyn. Ja, du tänker så. Förväntar jag mig att när vi pratar om sånt här, eller när ni pratar med andra och sånt här, att man håller på en bra nivå. Då får en samsyn, får du inte genom att säga, ja, men hur fasen kan du tänka så? Jag är ju dum i huvudet. Då får vi ingen samsyn. Utan vi ska ju hålla det här med respekt och empati som vi alltid har, när det agiterar alltid för. Med respekt och empati när vi pratar och för att få en förståelse för att aha. Och lägger in det också i det här. Bara för att liksom förtydliga. Det är bra att förtydliga. Bra ord. Och det är det här att för att få till betydligt, det är det här att jag har nämnt det förut också. Det här att ifrågasätta, det är inte kritik. Det vill säga att om jag frågar vad du menar med vad du sa, så är det bara för att få reda på, okej, insynen, samsynen, förståelse. Det är väl att jaha, det är så du menar. Och det är inte för, sen vore det naturligtvis så, det, jag har ju varit med om det, de som ifrågasätter och kritiserar. Jaha, men hur tänker du nu? Ja, men jag tänkte säga, ja men det blir ju fel. Alltså då har du inte frågat för att, alltså, då är det för mig, då är det inte därför att det är inte det är ifrågasätten, det är egentligen en kritik. Det är inte ute efter att du vill fråga för att få en större inblick eller förståelse. Utan du är egentligen ute efter att du plantar in ditt eget tyckande och tänkande. Men för att få till en bra kommunikation eller veta precis vad partner menar eller kompisen menar eller vad egentligen arbetsgivaren menar med sina annons. Då är det bra att ställa frågan och få lite förståelse i intyn och då naturligtvis också samtyn. Jag säger att det är väldigt viktigt att få frågan. Är det någon som skriver något för? Nej, det var väldigt lugnt och harmoniskt. Jag hade tillräckligt besviken så här för att det inte blev en intervjusituation. Men där har vi det där igen. Om vi ska ta med oss den kopplingen. Va? Och det här, nu snackar vi annonsen när ni svarar på annonsen. Det gäller naturligtvis samma sak. Om vi sitter i en intervjusituation. Den klassiska frågan, ja, berätta lite om det själv. Hur ska jag tolka det? Och vad menar de nu? Och vad vill de ha? Och vad vill det här? Och vad också en typisk öppen fråga, va? Om vi tar i den biten, jag skulle säga att om du får en öppen fråga, det är då svaret utifrån dig själv.
Så jag kan säga så här, så en, om det blir en öppen fråga alla Milton. Så är det som så att ge svaret utifrån det här. Fundera inte på, men vad vill den personen? Vad menar om du? Vad vill om du? Vad är det? Eller hur? För om du nu ger en fråga, om någon följer frågan, ja men berätta lite om det här. Ja, du vet, uppvuxen utanför Hudiksvall, Hälsingland. Hela släkten kommer nästan därifrån i krokarna. Flyttade till Sundsvall 96. Jag både fick jobb och träffade blivande frun där. Har 4 barn idag och vet vad, bla bla bla. Ja. Ja, men då har jag när jag har svarat, har gett dem min syn på hur jag tolkar frågan. Och då vet de som ställer frågan, all right, han tolkar det så. Ja, men då vet vi det. Ställer man en sån öppen fråga, då går han utifrån sig själv, alltså lite mer personligt då, privat. Ja, vad bra. Och vill de ha då en annan svar, så säger de, okej, ja. Hur ser du själv, hur det fungerar på en arbetsplats då? Min nästa fråga. Är det tvärtom? Ja, men berätta lite om dig själv. Ja, jag tycker de har många bollar i luften. Är det stressdåliga? Ja, okej. Okay. Ja, hur ser det ut privat då? Hur ser det ut annars? Ja, då är det. Så. Och det blir lite grann det här för att vara en konsekvens. Då. För att ibland så är det så att då är vi snabba att tolka vissa saker vi läser. Ja, väldigt fort, alla på sociala medier. Vi läser, ja, det är förjävligt eller det är skri eller så eller vad det nu är. Va? Sen en annan sekund om vi får en fråga att man kan tolka olika. Och det här plötsligt kan vi inte ta något beslut. Utan, ah, jag vet inte vad jag menar. Känns lite. Det kan lite. Jag vet inte kallar det för vad som kallar inkonsekvent. Det känns lite, ja vänta, vi gör det på ena men inte på andra. Vad beror det på? Ja, så. Tar man en öppen fråga, får en sån. Det är svaret. Ta din tolkning, det är svaret. Men då betyder det att då är frågan otydlig, det vill säga alla Milton. Då är det ju bra, för då kan det ju faktiskt vara bra för den som har ställt frågan och få det till sig. Aha, hon tolkar det så. Jag tänkte att det var tydligare nästa gång. Det vill säga, insyn, samsyn. Ja, nu. Värderingar. Kommentarer. Reflektioner. Ska jag tolka det här som att jag har varit med på eller meta nu då? Eller hur ska jag tolka det? Var det klart och tydligt eller var det som kan tolkas på 14 olika sätt? Ja, men det är ju, jag tycker att det är informativt, sådana här påminnelser som egentligen man vet om egentligen, men ja, det är bra att få höra det här. Man blir lite påmind om hur man kan göra faktiskt. Ja. Och det är det som är tanken också, det väcker upp lite grann så här. Och vara liksom också lite medveten över det, men hur säger jag saker? Älskar jag, ja. Ja, vad vill du ska laga på middag då, idag? Vad vill du laga på middag? Ah, lagarna har gått. Någon inte. Okay.
Det var blodpudding. Ja, blodpudding, vad gör du? Ja, det är nyttigt. Mycket järn är det. Det finns så gott. Det känns klockrent det här allt. Sen att jag hade liksom annars tänkt mig på att runda av där. Jag hade kvar den här biten då. Inte det är någon som har någon mer frågor och funderingar eller så. Jo, jag har en till här då. Att, jag sitter med ett stort leende på läpparna när jag hör dig prata om det här. Och du har ju gett mig att jag måste ju gå igenom mitt CV igen. För att jag har ju också skrivit goda kunskaper i engelska. Jag var fasen är goda för någonting. Ja. Jag måste ju kunna tala om det. Jag kommer gå igenom mitt CV efter det här i alla fall. Och du ska ha ett jättestort tack, Stefan. Ja, tack så. Och jag vill bara säga det också till dig, då Svante heter han. Jag vill ju liksom inte heller att ni ska måste skriva om allting, va? Alltså, inte för det, men i alla fall vara beredd på så att ni kan svara på vad det står om frågan kommer. Det är toppen. Ja, bra. Vad bra då. Härligt. Men vad bra hörni, då så. Det blev lite kortare idag. Men ni var fast tysta och lugna idag så att det gick fort. Om inte det är något annat då, så är jag liksom nöjd för idag. Jag hoppas att ni också är det. Och till nästa gång vi ses. Troligtvis redan nästa vecka. Så blir det. Ha det. Så tack för idag.